Nu har vi haft ett medlemsmöte om framtida placering för Konstmuseet. Det är en fråga som har hållit på hur länge som helst i Uppsala, säkert i 20 år. Medlemsmötet har beslutat att delegera den här frågan till kommunfullmäktigegruppen. Men det är klart att det finns olika uppfattningar om var det framtida konstmuseet ska ligga. En del tycker att det ska ligga kvar på slottet och utveckla slottet som hela slottsparken med besöksområde. Och en del tycker att det ska ligga närmare i stan och bli lättillgängligt för besökare från Uppsala och andra kommuner. Den här frågan är väldigt svår och komplex. Vi måste utreda vidare för att kunna landa på ett bra beslut. Hur som helst så behöver Uppsala ett modernt konstmuseum, och det ska vi landa på.